Nyckelkar då. Ja, bra. Ja. Så nu jobbar du ut sista benet också. Då kommer det förbi. Ja, snyggt! Kom igen då! 30 sekunder kvar nu, Mohamed. Gör någonting. Vi hade blivit halverade. Kom igen, Mohamed. Låt han inte klättra på dig. Mohamed, låt han inte klättra. 10 kvar va? Jobba passering nu. Explodera en passering. Bra. Bra jobbat, Mohamed. Det är bra. Vi konstaterar det att första matchen är en förlorad och så är det inga slag på marken. Så fort de tre punkter i marken så är det inga slag till gång. Ställ upp! Så tar du kvist, knä honom! Flippa, flippa, ställ upp!
Thank you.